Hej Karin. Hej Mira. Vad har vi gjort precis? Vi har blivit intervjuade av kanal 9 i indisk tv. Fast det var lokal tv. Som tur var. Hur kommer det sig att vi blev intervjuade? Jo, det var så här att vår kontaktperson, alltså presidenten eller ordföranden i internationella kvinnoförbundet för fred och frihet, India, ILA, skulle bli intervjuad för att det är internationella kvinnodagen imorgon. Men tydligen så firar alla folk idag. Men hon ska i alla fall bli intervjuad. Och då tyckte hon att vi skulle titta på när hon blir intervjuad. Även fast vi inte förstår någonting överhuvudtaget. Men vi sitter där i alla fall och tittar och lyssnar och så. Och sen så pratar de lite grann med varandra. Och sen så ska vi kolla på det som är inspelat. Och så ser hur hon ser ut. Och ja, hon såg bra ut. Och sen så pratar de lite mer med varandra. Och han journalisten pekar lite grann på oss. Och sen så frågar han Ila som frågar oss. Frågar och frågar vet jag inte. Ja, jag vet inte. Och de tycker i alla fall att de ska intervjua oss. För jag vet inte varför. Men då säger vi, jaha, ja, kanske ska fundera lite grann på det här någon minut. Och sen så säger hon att ja, men vi kan prata om det här och man kan fråga om det och det och det. Väldigt ledande. Men så gör vi i alla fall det. Så går vi titta stolar och ställer in kameran och allting. Och sen så börjar han och intervjua dig i det. Då kan du ju vad han sa. För det första så var jag förberedd på att få frågan. Så vad gör ni här i Indien? Och vi skulle berätta om vad vi pluggar. Men jag får frågan. Vad är skillnaden mellan indiska kvinnor och kvinnor i resten av världen? Tack, sa jag. Kastar ur mig någonting om patriarkala maxism. Jag vet inte vad jag sa. Så har du gjort det i alla fall och hänvisade till någon FN-studie om att Sverige är så jämställt. Det är jättebra där faktiskt. Ja, och sen så frågade någon mer fråga och jag sa nu har inte jag något mer att säga. Sen så var det Karins tur. Ja, och då frågade han. Ja, han började fråga mig vad han heter. Ja. Han hörde definitivt inte när jag sa Mir Grebeck von Mehlen. Han bara, what? Ja. Vilket jag förstår. Ja. You can call me Mira, sa jag då. Han började och frågade också vad jag heter. Och sen så frågade han, vad gör ni här i Indien? Och jag säger någonting om att vi är här för att studera, göra research, sa jag till mig. Det låter lite finare. Men att vi är här för att studera hur kommunikationen fungerar i en internationell... Det var skitsnyggt sagt. Icke... International non-governmental organization. Ja. Så i alla fall. Och sen så skulle att vi skulle studera hur intern kommunikationen fungerade. Och sen kommer det där kniviga. Någonting om kultur sa jag också. Och då varpå han frågar. Vad var han frågade? Hur kommunicerar? Hur ser ja, skillnaden? Vad är skillnaden i hur man kommunicerar i Indien och hur kvinnor kommunicerar? Hur kvinnor kommunicerar. Vad är skillnaden? Och jag bara, ja. Ja, det är en bra fråga. Varpå de bryter. Och sen så... Berättar Ila för oss vad vi ska säga. Precis. Och sen så får jag säga det. Ja. Så vi har nu kommit fram till att var vi än går så ska vi ha med oss en liten papper. Och komma fram till i förväg vad vi ska säga om vi blir intervjuade. Ja. Ja. Det var något av en mardröm. Mm. Men vi kommer snart att få vara i tv i alla fall. Ja, indisk tv. Indisk tv.